Jag ska bestämma vinkeln v i hela grader då tangens v är lika med 2. Så det jag gör här, det är att jag tar den inversa funktionen till tangens. Och då kan jag skriva det här på 2 stycken olika sätt. Det ena sättet är att skriva så här att v är detsamma som den inversa funktionen till tangens. När jag skriver så här, tangens upphöjt till minus 1 eller tangens upphöjt till minus 1 av 2. Och så sen så slår jag det här på min räknare, ser till att jag har på degrees här. Så då för att få komma åt det tan upphöjt till minus 1 så trycker jag ner i skiftknappen och den här tan så ser det ut så här och så sen 2 och lika med. Och så ska jag avrunda till hela grader så blir det 63 stycken grader. Så v är lika med 63 stycken grader. Ett annat sätt att skriva det här på, det är att kalla den inversa tangensfunktionen för arctangens. Så då skriver jag så här, v är lika med arc t an för 2. Och så skriver jag vinkeln v är lika med 63 grader. Så antingen så ska ni alltså känna till att vi har den inversa funktionen till tangens. Det är tangens upphöjt till minus 1. Men det är detsamma som arctan 2 i det här fallet då. För i viss litteratur så står faktiskt det där kvar, arctangens. Så man bör känna till att arctangens är den inversa funktionen till tangens.